Ja, jag står just nu i korsningen av Chambers Street och Greenwich Street på sydspetsen av Manhattan. Bara något kvarter här bakom mig så slog alltså den här attentatsmannen till för ett par timmar sedan. Där nere längs med Hudsonfloden så går en cykelväg och det var där han få fram en hyrd lastbil och mejade ner och dödade 8 personer och skadade ytterligare 10-tal. Mycket folk här på plats fortfarande, polishelikopter i luften, mängder av poliser på gatorna, oerhört mycket journalister och förstås många nyfikna. Det här attentatet sker ju på en speciell kväll i New York och USA, det är Halloween. Och bara ett par kvarter härifrån så kommer gatorna vara fyllda av utklädda personer, i alla fall är det så är tanken. Och man väljer att genomföra paraden som ska hålla den stora paraden genom Greenwich Village. Den kommer naturligtvis att hålla sin helt annan atmosfär än vad som har tänkt nu. Förmodligen också med betydligt större säkerhetspådrag. Från skräck på lek till kanske riktig rädsla. Första gången på väldigt länge som New York drabbas av ett terrordåd. Och ett terrordåd som verkar som också utförs en person som motiverats av någon form av förryckt islamism. Det här är Eskil Fagerström från New York.